Halloj, halloj. Jag hade inte tänkt göra någon typ av videoklipp på min matlagning idag. Min energi börjar ju minska lite. Men vi måste ju ändå äta. Och jag försöker tänka billigt, enkelt och gott. För nu är vi två igen som ska äta. Och... ja, min sons önskemål om nudelwok tidigare i veckan blev ju populärt. Så jag tänkte att vi kör en till nudelwok. Och denna gång ska vi ha chorizo-korv i, som vi inte hade hemma sist. Men nu så ska jag bara koka nudlarna al dente. Så jag har haft i soja. Lite sweet chili. Ja, det är ångar ifrån nudlarna. Jag gör allt i en kastrull. Enkelt och bra. Inte så mycket vätska. För det ska ju bli al dente. Det kommer blandas ihop med den här röran då. Sen grönsak och chorizo röra. Som jag kommer steka. Så det här får ju då stå och koka lite al dente. Det blir god smak av sötma, lite chili, lite soja, sälta då istället för salt. Och sen har vi ju då lite vatten också då. Över det här som jag har hällt över. Så jag får koka lite grann. Bara några minuter sådär. Jag kommer att skiva löken och sen skära den ungefär 3 gånger. Så det blir ganska tunna strimlor med lök. Det blir en vanlig gul lök idag och purjolök som också kommer strimlas ganska tunt. Jag skär den alltid 1 eller 2 gånger i mitten. Så. Och sen så hackar den så då. Så att det, och sen ska det här brynas tillsammans med lite paprika. Grön och röd var väldigt viktigt, sa min son. Den skulle vara både grön och röd och jag hittade grön och röd paprika. Sen blir det ju då självklart lite sån här teriyaki-sås. Blir det också. Sen har jag förberett och tinat lite wokgrönsaker tidigare idag. Så det blir lite annorlunda och det kommer bli lite chorizo-korv också i det här. Nu hade jag också en hel del champinjoner kvar som behöver användas och det kan man självklart också ha i. Man behöver inte ha korv eller kött i heller utan man kan ju bara ha de här grönsakerna. Jag börjar med lite att fräsa den här löken lite i början då innan jag har i purjolöken och champinjonerna. Nudlarna, de är här i. De får stå och suga åt sig lite av vätskan på eftervärme medan jag förbereder den här blandningen i stekpannan. Så då har jag i purjolök och champinjoner som ska fräsa tillsammans med löken. Sen kommer jag då ha i soja, lite mer soja, lite chili. Vitlök. Jag tar vitlökspulver. Alltså jag fuskar lite idag. Kör lite vitlökspulver. Och ja, soja. Något sötsurt. Det kanske går med ketchup eller någonting också. Om man inte har sweet chili hemma. Det kanske går med lite vinäger. Ketchup. Ja. Det finns alla möjliga varianter. Men det är alltid gott att ha lök som en bas i den mesta matlagningen. Och det vet ju de flesta. Champinjoner smakar inget speciellt. Det ger lite mer mättnadskänsla. Så det funkar jättebra också. Om man gillar det. Så allting är ju då vad du gillar. Du kan experimentera själv med det du tycker om. Den här maträtten går ju väldigt fort att laga. Det tar kanske inte mer än en halvtimme då. Om du ska räkna in att hacka grönsaker. Om du inte orkar hacka grönsaker och så. Det finns färdighackad lök i frysdiskarna. Det finns fryst
frysta vårtgrönsaker och så vidare. Om du har bråttom, det är bara att bryna lite lök egentligen. Och purjolök kanske då, va? Om man vill det. Jag har haft i soja, sweet chili som jag tycker är gott. Nu åker de här vårtgrönsakerna i här. Allting ska ju då blanda sig. Det ska vara ganska hett, så det här ska ju då fräsa ihop under en ganska hög värme under en kort tid, så att det inte blir liksom degiga eller väldigt slappa grönsaker. Om man kan uttrycka det så. Jag har hackat lite paprika här. Grönsakerna har stekt en kort stund i ganska het värme. Chorizon kommer jag skiva i små slantar. Och den kommer jag steka för sig då. Så nu kommer jag blanda i grönsakerna i nudlarna. Ja, nudlarna då som jag har i den här kastrullen. Har stått och sugit åt sig då i värmen av vätskan. Nu har jag blandat i den här grönsaksblandningen. Och hällt över lite teriyakisås. Chorizokorv, skuren i ungefär som små pengar, slantar. Du kan skära precis hur du vill i bitar, tärningar, vad som helst. Fräsa på ordentligt så att det liksom kommer ut smaker från den här korven. Korvslantarna, chorizokorven, har fått steka på lite hårt. Och nu häller jag i röd och grön paprika. Den ska ju då helst vara lite knaprig. Så den ska egentligen bara blanda sig i den här chorizosmaken. Och sen ska allting hälla sig ihop då i den här blandningen med nudlar och lite vårtgrönsaker som jag har haft. Jag har ganska många ingredienser i idag. Jag vet att det kommer hem en som är hungrig, som har jobbat hårt. Och som gillar korv. Så idag blir det både korv, det blir inte vegetariskt. Men man kan ta bort korven och då blir det vegetariskt. Nudlarna kan man byta ut. Man kanske kan ha squash som man strimlar och kokar väldigt lätt. Så blir det nästan som nudlar också. Vad vet jag? Det finns inga gränser, bara fantasin som sätter stopp. Så, här har vi då en nudelwok. Kanske en lite mer avancerad än den jag har gjort tidigare i veckan. Lite mer ingredienser för den hungrige som jobbar eller de hungriga. Och denna gång med chorizokorv som sonen hade önskat sig här också tidigare i veckan. Ja, så en värmande, hettande och närande god nudelwok ifrån Bibish. Och vi önskar er en helt fantastisk eftermiddag och afton denna sena novemberdag. Hejdå!